Show by Kling presenteras av Ellos. Välkomna ska ni vara till Show by Kling. I fyra riktigt härliga och göttiga avsnitt ska ni få hänga med mig i min vardag. Vi kommer gå på plåtningar, vi kommer snacka massa mode såklart och rota i kändisgarderober. Och först ut idag blir det hemma hos artisten Linda Sundblad. When I stepped in the room, I bring the heat like the month of June. Crank the volume, make the bass go boom. Wild out like we some wild baboons. Boom. Är det Marsta eller? Välkommen in. Och tackar, tackar. Shit vad du var lång och fin. Ja, men det är lite så jag jobbar, du vet, med klackar. Ja, men det är ju det alltså. Men vi går ska in jag till... kanske ta med dig så det blir jämnt? Nej, okay. Klackarna måste ju vara på. Välkommen in till where the magic happens, så att säga. Så här, ja. Yes. Åh, gud vad härligt. Här kan man ju gå in och se. Trevlig garderob. Nej, vilken jäkla lyx. Och vilken ordning du har. Mm, men jag är en pedant. Alltså jag är lite så här störd. Jag tycker typ om att sortera och ha så här svart där och vitt där och så här. Jag hängde fram lite godbitar. Ja, du, jag ser det. Ja. Det här känns ju väldigt Linda med ganska hårt stil, eller hur? Ja, den är ju lite Linda faktiskt. Den är det här någon så här vintage finns känns ja, det alltså som. Den inhandlade jag i San Diego där jag bodde några år. Och där men här, du, det där, alltså jag du har varit fyndat. Gift. Jag är gift. Du är gift? Ja, till och med. Men du, han får man inte se mycket av. Nej, han är inte alls i den här branschen som jag är. I den ytliga modebranschen. Nej, jag skojar bara. Nej, men han är inte alls liksom där. Så. Där ser man. Alltså, gud, vad spännande. Mitt absoluta favoritplagg, det är kavaj. Svarta kavaj. Jag har mer svarta kavaj än skor. För jag är helt frälst i svarta kavaj. Ibland så har man ju ingen lust att visa stjärten. Nej. Ibland så vill man bara, nej, nu låter ni min stjärt vara. Och då är ju långa kavajer liksom. Då blir det här en helt annan grej, tycker jag. Det och är sen väldigt skönt. Och sen den här älskar jag. Alltså just att man bara kan knyta. Kan och att det nästan blir som en liten klänning, va? Ja. Så att säga. Du ser. Ja, så det är lite... Svarta kavajer går alltid hem, tycker jag. Skor. Jag älskar Dr. Martins. Ja. Det är liksom the shit just nu, tyckte jag. En annan favorit är de här. Senapsgula, för de är så fula fast de är snygga. Och det tycker det är jag är lite roligt. Ja, absolut. Ja. Du, den här var ju intressant. Ja, den här t-shirten är... Det här är en kille som heter Morrissey. Ja, du känner honom. Nej, I wish. Eller skulle kunna ligga med honom. Nej, men han är en skitcool sångare. Han sjöng även i ett band som heter Smiths. Och, och han är vegan. Och det tycker jag är så jävla coolt. För att han kör ju på hela den stilen. Liksom. Och inga som jobbar med honom får bara ha liksom skinnfria grejer. Och väldigt djurvänlig så. Nu blir det stripping här, fast 60 plus. Och där har vi för sjösken en ung kille. Eller? Mm. Sommar i stan, men ändå lite city chic. Inte så dressat, men lite avslappnat, men ändå väldigt snyggt. Det är ju att ha chinos den här säsongen. Och de ska gärna vara lite oversized och gärna upprullade. Och till det så kan man ha en one shoulder sleeve som vi kallar det, en ärmlös topp som man knyter på axeln enbart. Och det kan gärna vara ett tropiskt mönster med lite pastelltoner till. Och vill man vara lite mer påklädd så kan man ha en liten spencer kavaj till och rulla upp ärmen. Känns väldigt chickt. Även höga klackar är väldigt viktigt den här säsongen och de får gärna vara mellan 9 och 14 cm höga. En effekt inom stylingen de sista 2 åren har faktiskt varit att man rullar upp väldigt mycket. Jag har till och med sett rullade kjolar den här säsongen. Så
Så man rullar upp benlängder även på kavajerna för att få en helt annan silhuett. Lite mer till fjärdedelskänsla på kavajerna. Asymmetriska skärningar har ju varit väldigt viktigt det sista. Och one shoulder sleeve är en av skärningarna som är jätteviktiga nästa vår och även den här våren. Kakifärgerna eller neutraltonerna, lite safari-looken, det hör ju sommaren till. Och det är alltid en trend som återkommande. Och den håller i sig. Den formas lite på olika sätt. Och den här säsongen så är det väldigt mycket neutral och beige toner, kakifärger. Och till det så är det väldigt fint med svala pastelltoner. Den här känns ju lite mer, alltså, kanske mer enkelklassisk stil än vad jag hade kunnat tänka mig att hitta i din. Alltså i min, jag är som med musik, allätare verkligen. Ja. Och jag, ena dagen vill jag lyssna på jazz och nästa dag vill jag lyssna på liksom, rock och nästa dag vill jag lyssna på house. Ja. Och så är det verkligen i min garderob också. Och den här, det är verkligen, jag är en expert på att fynda. Och jag tycker liksom att man inte ska lägga massor med pengar på kläder. Nej. Men konsten är att kunna klä sig snyggt billigt. Mm. Det är mitt motto. Sen så tycker jag väl inte att man bara ska ha liksom det billigaste, billigaste. Det är det som är roligt just med vintage och second hand. Och när man hittar gamla kollektioner, man hittar provkollektioner som aldrig ges ut. Att man hela tiden letar efter unika grejer. Internet är grymt till exempel. Alltså webbshop eller är det eBay? Ja, eller? Mycket eBay och Tradera och liksom mycket sådana sajter. Så man hittar liksom det som är unikt och sådär. Men du, hur tänker du när du, alltså, när du ska ut på scen? Hur viktigt? Stylar du dig själv eller? Ja, det gör jag. Jag stylar mig själv och jag tycker det är viktigt med att sticka ut. Och jag har alltid tyckt att jag har haft en ganska galen och så här, lite teaterstil. Mm. Men samtidigt så när Lady Gaga kom så känns det som att man verkligen ligger i lä. Vad man än gör så ligger man i lä. Fast det är inte riktigt min grej heller liksom, att vara och ha humrar i håret eller liksom små pärlor i ansiktet. Men det är ju fantastiskt roligt att se någon som verkligen vågar göra det fullt ut. Ja. Det tycker jag. Men däremot Lady Gaga har ingen bra röst. Precis. Jo, det är värst att hon fick allt. Hon fick allt. Bröst, hon blev snygg, hon kan sjunga. Och snopp. Snopp också till den, precis. Men du, jag ska faktiskt visa en favorit. Alltså den här är jävligt snygg alltså. Ja, men den där såg jag. Alltså den här, på tal om att gå på scenen och liksom vara så här, ha något. Och den hittade jag på en second hand affär som vanligt. Det är en massa här pluppar överallt. Och den här var verkligen jättefin. Ja, men, hur bär du den då? Kör du Lady Gaga race? Nej, alltså då måste jag fan ha varit på gymmet några veckor innan eller något. Men du, jag måste kolla vad det här för någonting då. Alltså den där klänningen är... Den var skitbra när jag köpte den. Och jag tror jag köpte den för 200 spänn eller någonting. Det är också second hand. Och den sitter som, den är lite för kort så här, snyggt på sommaren. Vet, så här. Men så fort man ska på sig den där så vet man ju om att man kan inte ta av sig. Det är om man blir varm. Ja, nej. Och så att jag har aldrig använt den. Jag har använt en gång på en fotografering. Det värsta med shortstress och byxstresser, det tycker jag är när man är ute. Och sen så bara, okej, lite kissnödig. Ska man gå på toaletten? Exakt, måste man dra av sig hela. Ja, det är samma som man har baddräkt eller body. Exakt, så sitter man där helt näck och så där utanför. Och den är ångest. Ja, det är verkligen alltså. Ja, kolla här då. Ja, jädrar vad den solar nu, glassar. Och nu gubben tar av sig tröjan och grejer. Oj, oj, oj. Nu blir det strippingar fast 60 plus. Och där har vi för sjösken en ung kille. Eller? Oj, kolla nu då. Nu ser han, han målar och jädrar lite. På alla vilken fyra vet jag. Jag gillar karar på alla fyra vet du. Eller? Jo får visst. Får de jobba vet jag. Okej. Nej men okej. Okay. Om det är ordet så var det dags att avsluta. Jajamän, runda av här. Nu har jag fått en väldigt bra inblick av din härliga garderob. Ja, kul. Tackar för mig.
Tack snälla. Ja, men tack själv Zeta. Det var jättemysigt att du ville komma och hänga med mig. Så syns vi i min garderob sen. Ja, det gör vi. Lätt. Nu ska jag sätta på mig bodden och gå på tå. Ja, gör det. Puss och kram. Hej, hej. Make the bass go boom. Jag gillar verkligen Linda Sundblads stil. Det måste man väl ändå säga är unik. Hon är ju också verkligen en fena på att klä sig i budgetplagg och verkligen lyckas med det på ett otroligt snyggt sätt. Hennes signaturplagg var den svarta kavajen, och om jag börjar fundera på vad mitt signaturplagg är, så måste jag nog säga att det är tyvärr klackarna. Absolut ingenting som mina fötter jublar över. Inte heller kanske det mest praktiska i alla lägen. I måndags gick jag runt och kikade lite i butiker inför en kommande plåtning som jag ska styla. Och detta ledde till att jag blev lite, men bara pyttelite försenad till förkväll. Men jag är en sån extrem tidsoptimist att jag blir fasen galen på mig själv. Jag tror det är bara jag i hela förkväll som går in och sätter mig bara på golvet tills jag väntar på min smink. Jag orkar inte stå upp. Byta till ett par definitivt mycket mer bekväma skor, tänkte jag. Det är faktiskt en skillnad mellan klackar och klackar. Om du vill nu ge dig på de här 12 cm så tycker jag att, eller tricket rättare sagt, är att satsa på ett par med platå. Det belastar inte foten alls lika mycket. Sen kan jag också säga att min absolut bästa vän är de här små gelkuddarna med ett partyfits. Nog om det. Efter jag hade fått min sminkning och hunnit göra lite research inför kvällens program, så var det jag som med andan i halsen 1.30 innan direktsändningen skulle börja. Dricka vatten skulle vara kul, men det kan jag göra i ett annat liv. Ja, är det inte dags för dig? Hej Elin. Hej Karin. Hur är läget? Riktigt bra faktiskt. Gud vad skönt. Ja. Du, varje vecka så tipsar du om de senaste trenderna från modevärlden. Mm. Så där kan det se ut i en typisk dag i mitt liv. Adios. Och förresten, veckans stilikon, det blir ingen annan än Kate Bosworth. Inne på tv4.se/mode visar vi dig hur du snor hennes stil till ett pangpris. When I stepped in the room, I bring the heat like the month of June. Crank the volume, make the bass go boom.